Okej, låt mig ge er en liten background story here. Året var 1997. Året var 1997! Förlåt. När den lilla bebisen Lucky föddes. Och när hon klämdes ut ur mammas snippis så var hennes största dröm att få en häst. Men eftersom att en häst kostar typ lika mycket som att åka till Mars så sa hennes föräldrar nej. Nej. Och detta ledde ju då till en gråtfest. Hon fortsatte fråga men fick alltid nej som svar. Och ja, det blev ju då aldrig någon häst. Men sen kom det ett spel. Ett spel som skulle komma och förändra allt! Hur kan man lukta så mycket svett som jag gör? Okay you guys, it's time for Star Stable, Star Stable and Star Stably. This bitch is going to play Star Stable. Yeah, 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 woo! Jag sa att jag kan sjunga. Let it come! Men gud, det här är ju som Fortnite! Såg ni? Men gud vad läskigt! According to a legend, the island of Jorvik was once nothing more than a desolate rock in the cold dark sea until one magical stormy night, a star fell down from the sky! Okej, okej, okej! Då kör vi! Hur går man? Hej! Men alltså nej, nu är det här på engelska, va? Varför ska jag alltid ha problem med det här? Okej, vi kör på engelska, det får ni bara leva med. You can talk to people with an exclamation mark. Hi, you must be Hattie. Nice to meet you and welcome to Moreland. My name is Justin and I run this stable with my dad. It's pretty hectic right now. A lot of things are happening here. But forget about that for now. You are new and I don't want you to bother with your problems during stay. Nu vill jag rida. I wanna ride! Okej, nu är det så att man ska göra massa uppdrag och det tycker jag är så jävla svårt. Alltså jag hatar ju så här, jag vill bara spela. Kan man inte bara få spela? Måste det vara liksom massa uppdrag? Eller det är väl det som är själva spelet. Vi ska till Maja. Alltså varför har jag så kort hår? I'm Maja, nice to meet you Harry. It's great that you chose to come to Moreland. Bla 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 bla. Jag blir så irriterad. Speak to the stable girl. Åh, det är så mycket som ska ske. Kolla, där står hon och väntar. Hallå! Springhäst. Jag trycker, alltså spring! Alltså... Ja, så. Det är så här, man måste så här, vänta jättelänge. Stopp. Men alltså, åh vad det laggar. Eller det laggar inte, men det är bara att, alltså, det är som... Jo, det laggar. Det är jättedåligt uppgjort det här spelet, alltså. Stopp då. Stopp. Stopp. Halt. Givakt. Jag trycker bara på yes överallt. Okej, okay, the race begins. When you're ready, press the button to start the race. Okej, okay, det är ett race här då. Åh, det här är ju kul. Men kör då. Jag fattar inte varför det inte springer fortare. Jag håller in knappen. Jaha, man måste trycka fler gånger sådär. Åh, oh, bra, okej okay. Race finished, tack. Alltså om man ska hålla på så här med det här spelet, det ska ta så lång tid. Fantastic, nice work. Ja, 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 ja. Och klappa hästen. Åh oh, jävlar, okej, okay, jag vill också hoppa sådär. Wow. Okej, okay, ska man köpa något? Eller jag har väl för fan inga pengar. Jag har spelat 2 sekunder. Nej men, det är ju en pinne! Riva på den! Hästar kan väl göra fan som helst. Okej, för att det här ska bli mer intressant så... Oh, det där fattar inte jag. Man kan rida rakt in i varandra. Kolla nu. Woohoo! Är jag ett spöke eller? Alltså det är som... Men den kan man inte rida rakt in i. Vad är det för logik? Back it off girl, back it off. Ja, där kom hon. Rakt in i mig. Hallå, alltså jag ska ju prata med folk. Jag ska ju prata med henne fortfarande, eller? Hon har ju gul sån här mark. Before you leave to explore the rest of... Men sluta skriva till mig! Before you leave to explore the rest of Moreland, I want you to show me that you can jump with Sunny Spirit. Okej, jag ska hoppa. Det är väl lätt. Det har jag gjort. Och nu tillbaks till henne, eller vadå? Kan hon, alltså vad är det här för hatt? Fantastic! You and Sunny Spirit did great for you to move on to bigger challenges. Ja, det är det verkligen. Vad gjorde jag nu? We're coming to pick you up. You are transported to the... to back the state. Men jag var väl här? Okej, okay, vi ska nu rida till en bitch som det stod så här. She doesn't like new people. Man bara, men varför gillar hon inte nya människor? Det är bara, alltså det är jättetrevligt att inte gilla nya människor. Men vart var det någonstans då?
Vart? Är det här? Well, good day. Greetings from you and your fine horse. You look young and strong. Maybe you should could help me with a small task. Snygging, Mikael Persbrandt. I don't have time to look for them myself, but maybe you could help me out. Vad är det de visar nu? För det här förstår inte jag. Jag kan ju inte den här skogen. Jag ska till glittret. Conrad Mertsen, I'm gonna help you right now. Glitter, glitter, glitter! Där är det ju, kolla! You picked up... Okej, okay. Men kolla vad duktig jag hittar allt. Den och så den. Okej, okay, nu ska vi tillbaka till Conrad. Vart var han nu då? Conrad, hallå, var är du? Conrad! Ha, you're an angel, Hattie. Heter jag Hattie, okej? Okay. Ska vi göra fler missions? Yay! Hjälp mig, jag behöver hitta en person. Nej, men gud vad gulligt. Titta på den. Wow, kolla vad cool häst. Gud vad fin! Det där hästen vill jag ha! Okej, det här är bitchen då? Yes, I'm Loretta. Let me guess. Jenna sent you here to learn the fundamentals of competition riding. Of course she did. All the girls at Moreland Stables want to join my riding club, the Bobcats. Lesson number one. The Bobcats only accept the best. If you want to ride with us, you have to earn your prize. Vad är det här för diva? Okej, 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 då kör vi. Kom igen då, spring fort då. Kom igen då, Sunny Spirit. Sunny Spirit, kom igen då. You completed the race, good job. Så är det, hästtjej. That wasn't too bad for a beginner. You and Sunny Spirit are a good team. Yes, now you could stay in the paddock and play it safe riding the cycles. But if you want to make a name for yourself in the Jorvik riding scene, you are going to have a aim higher. Nu ska jag till någon annan tjej. Alltså, de skickar bara runt mig som någon jävla bajspåse här, alltså. You must be the new girl everyone's talking about. My name is Tatita. Ba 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 ba. Vad ska jag göra nu? When you're depressed about to start race. Okej, ett till race. Det är någon i mig! Bort från mig! Men gud! Åh, kom igen då! Kom igen då, kom igen då, kom igen då! Da, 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 da. Kom igen då, ska det vara så svårt? Spring fortare, häst! Mm, kom igen då! Jag klarade nästan! Nej, det var till! Spring då, spring då, spring! Åh nej, dumma häst! Det var så mitt fel. Åh, fan vad långt race. Åh, time needed for silver 55, jag har 58. Vi kör en gång till. Nu ska jag inte missa den där. Nu är det någon i mig igen. Bort från mig. Okej, nu ska jag göra det här på 55. Så jag får silver. Woohoo! Kom igen! Sun Spirit, you got this. Fortare, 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 fortare. Det är nedförsbacke. Det måste ju gå fortare då. Vad är du dum? Alltså, kom igen då. Kom igen. Det är inte svårt. Det är inte svårt. Kom igen, kom igen, kom igen. You can do this, you can do this. Congratulations, you beat your own best. Yes, jag fick silver. Yeah! Alltså jag vill typ utforska lite. Jag tror vi drar hit då. För det är så tråkigt att vara på samma plats hela tiden. Så nu drar vi hit. Alltså det är en väldigt fin värld. Alltså I really like it. Vad är det här inne? En grotta. Vad gör man här då? Vad är det här? Hallå? You found a star! Hallå? Det var ju härligt. Men vad är det där? Vad är det? Vad är det? Vad läskigt! Vad var det för något? Okej, jag vill ut från den här grottan. Fan, vad skitjobbigt. Dumma häst! Dumma häst! Men vad nu åker hon av sig själv här. Jag gör ingenting. Nu får hon ge sig alltså. Sunny Spirit, gör som jag säger. Så. Nej, alltså. Men alltså, du fattar. Man kan inte börja galoppera i en jävla grotta, fattar du väl? Backa ut då. Alltså, ska det vara så... Alltså, jag vill ut från grottan. Ska det vara så svårt? Och nu ut. Ut. Nej, in i väggen igen. Snälla, kan vi gå ut nu? Men alltså, vad fan? Nu har den spel, jag gör ingenting. Men alltså, nej. Nu får jag panik. Sluta. Slut, men alltså jag trycker ju. Sunny Spirit, nej, sluta. Sluta nu. Prr, prr, halt, givakt. Backa. Nej, alltså backa.
Nu är hon arg på mig. Jag vill ut! Alltså hur svårt kan det här vara? Jag gör ingenting, kolla. Jag giver upp. Det är det sämsta spelet jag har spelat i hela mitt liv! In i väggen! Det verkar som att vi kommer make it. Nej, du stannar hon. Okej, nu då. Kom igen. Rakt fram. Yes! Det här är varför jag aldrig skulle kunna rida. De kan ju bara ta med en till något helvete och så sitter man där sen. Vad ska man göra? Hästen ville gå. Jag lägger ner det här nu. Jag blev så irriterad så att det fanns inte ens på kartan. Alltså gud, jag blev helt hungrig för att jag varit så irriterad. Vi ses i nästa video hörni. Ha det bra så länge. Hej då. Jag starstämmer. Vart är närmare? Zoomade jag in?